Hallå allesammans, Tuss här. Jag är en liten vloggare som bara sätta mobilen på ett bra sätt. Like that. Sådär. Jag sitter och käkar lite frukt. Men jag bara känner för att jag har en sån här blogg. Vad hände nu här då? Shit, fuck. Det hände inte igen. Så bara gå tillbaka. Damn! Fucking computer. Just nu sitter jag och skriver ett skolarbete. Vad fan hände nu? Får kolla på det sen. Men vad som dricka lite te och käka lite njom-njom-glass. Men jag började spela det här spelet Bike Race. Och ja, vad ska man säga? Sen när jag började spela det så har jag no life längre alltså. Folk sitter och skickar till på lektioner till mig. Bara sitter man där, what the fuck are people doing yesterday? Alltså seriöst, man vet inte fan vad folk gör på sina liv, på sina lektioner. Och så är det så när min klass så skickar den. Så får man det på lektionen. Jag bara, vad gör du då egentligen? Alltså, inte konstigt att vårt samhälle ser ut som det gör idag. Det var nästan att jag ville berätta om, men jag har en himla massa video på min dator. Jag ska bara gå in och kolla hur många det är. I den mappen ligger filmer. Jag har en jävla lampa i min ögon, så jag tar upp min mobil här. Sådär ja. Vi ser här. Vi har en, två, tre, fyra, fem, sex. En, två, tre, fyra, fem. Det vet inte vad jag har lagt upp. Jag ska kolla upp på internet. Men tills vidare får ni ha det bättre än bäst. Så vi ses i nästa avsnitt. Hej då!